Idag är vi Charmé på en restaurang som heter Le Clum och ska fotografera lite rätter och försöka fånga känslan av den här restaurangen i en liten alport. Som väldigt många andra centraleuropeiska restauranger så är liksom stilen ganska annorlunda jämfört med många av de restaurangerna som vi har hemma i Skandinavien. Det är väldigt mycket mer så här limegröna stolar, det är servetter och lite oklara lampor och lite sånt där. Inte riktigt min stil i alla fall. Så jag valde att så här försöka komma åt den här alpkänslan snarare än att jobba med exakt det som fanns på plats på borden. Så jag har med mig en linneduk faktiskt hemma. Och den kan man ju slänga på egentligen vilket underlag som helst. Och så ser det jättefint ut direkt. Sen hade de även en liten vind här på restaurangen med massa så här gamla dörrar från lite renoveringar, lite gamla så här golvplankor, lite alla möjliga träskivor som jag kan använda både i förgrunden men också som bakgrund till maten. Så jag har använt bland annat den här dörren här som ni såg för att få en känsla av att vi står utanför den här restaurangen och tittar snett in och ser den här underbara maten. Idag har vi fotat malakoff som är en gruyère-baserad, kan man säga, en så här friterad boll. Nästan som en så här bitterballen eller en arancina. Fast med gruyère, vitt vin, mjöl och persilja. Supergott och väldigt krispigt och härligt. Det gör sig väldigt fint också med de här andra bruna färgerna. Så här, försöker gå med hela den färgskalan, olika nyanser av brunt. Har jag även till hjälp, nu har inte jag ofta jobbat med en matstylist på plats, men när jag inte har det så gör jag gärna mycket sånt jobb själv också. Brukar jag ha lite olja som jag brukar pensla på, särskilt såna här grejer som ska se lite så här nyfriterat och härligt ut, så är det superbra att bara så slänga på lite olja, pensla på lite eller bara droppa på lite. Har även med lite egna bestick och sånt där hemifrån Sverige som jag tänkte att de inte heller kanske har på plats. Det är väldigt lätt om du ska göra en sån här rustik scen som vi har här idag. Att har du en bestick som känns helt supermoderna, då fallerar liksom hela bilden, hela konceptet. För då är det ju någonting som, det är någonting som skaver. Så det är viktigt att tänka igenom att alla element du har i din komposition och i din bild känns trovärdiga, att de känns naturliga i sin setting.